Hola gringos, ¿cómo está? Det här är det mexikanska avsnittet. Alltså jag älskar ju så här Oaxen, Färviken, svår gourmetmat som liksom är en fröjd för smaklökarna. Men den här fröjden för smaklökarna, det måste man kunna hitta även på en fredag. Och fredagstacon, den har vi ju berört så många gånger tidigare. Och jag tänker så här, kan vi inte bara snacka om några schyssta saker att servera för att göra den där fredagstacon lite mer vuxen, lite mer accepterad. Och så här, det behöver inte ta hela kvällen, det går att göra enkelt för sig, men ändå få lite, så här, lite bättre. Och lite mer sombrero, så jag har ingen sombrero. Det får funka ändå. Jag får ju väldigt mycket frågor kring att göra mer grejer med taco. Och det är roligt därför att det är en sån här mainstream grej som liksom svenskarna verkligen tagit till sitt hjärta, men som går att hela tiden lyfta genom att bara addera lite nya roliga grejer. Det är underbart kul att jobba med. Och jag tänker så här att vi ska göra några recept nu som inte tar en evighet att göra, som gör att det känns lite mer autentiskt. Och jag kommer väl få skit för att jag säger autentiskt, för det kommer ju bommas någon detalj. Men strunt samma, det här gör det lite godare och lite, ja men det funkar liksom. Och som du ska servera mera vuxna, barnen, så mina barn, de, vad gillar de i fredagstackon? Majs, köttfärs, lite gurka. Hej, det funkar. Det är en helt okej måltid. Man behöver inte skämmas över det. Men jag vill ha lite pico de gallo. Jag vill ha en hemgjord guacamole. Allt det där ska vi beta av nu. Den här filmen, den är sponsrad av ICA. Och de har precis lanserat ett eget tacosortiment. Och när jag fick frågan så här, skulle du vilja göra någonting med våra grejer? Så börjar man kika igen det. Och det är så här ganska roligt. Vi ska göra det här i ett par avsnitt. Jag tänker så här, det första avsnittet nu, det blir en traditionell taco. Och avsnitt nummer två, då gör vi lite mer vegan. Därför att, varför inte? Det finns så mycket goda veganska alternativ för oss idag som äter kött annars. Så det är liksom, det är kul att variera sig lite. Idag ska vi använda oss av den här, pork al pastor. Det här är kryddade karéstrimlor. Props för att det är svenskt kött i den, gillar det väldigt mycket. I och med att du har kött från Sverige-märkningen så vet vi också att den är svenskt kött, den är gjord i Sverige, majoriteten är svenska råvaror. Grymt bra. Och sen tänkte jag att fylla det här i tortillabröd. Det här är då alltså vete tortilla wraps med chiafrön. Kanske inte min favorit sådär, utan jag kallar mig lite traditionalist, jag föredrar den vanliga vetetortiljan. Jag brukar ju alltid förespråka att man ska värma den här innan. Man klipper över ett litet hål och kör den lite i mikron så den blir varm. Sen var det någon som tipsade mig om att så här, men det var någon som skrev en kommentar. Ta en stekpanna, ha i lite olja i botten. Stek dem innan. Så det ska vi prova. Det var ett grymt bra förslag. Jag älskar sådana kommentarer också som utvecklar mig. Jag menar, herregud, jag har lärt mig så mycket av att ni har varit med och kommenterat. Sen finns ju alternativen pulled chicken taco och pulled salmon. Det är också spännande. Jag tror att de här ska jag spara och göra någonting med lite längre fram. Det var kul att låta Ludde testa dem här och se vad han tycker om dem. Det är inte en planerad film, men det kanske vore en idé. Och sen i nästa avsnitt då kör vi vegobitar och så ska vi göra det riktigt smarrigt. En av fördelarna idag med att vara sponsrad är att företagen vet att om man testar någonting och man inte tycker om det, då måste man kunna säga det. Det är också ett sätt för dem att kunna utveckla sina produkter, för att jag menar, jag har inga så extrema smaklökar. Jag har väldigt, väldigt allmänna smaklökar och det jag inte, jag gillar också det mesta. Strunt samma. Det här, det är salsa verde. Det innebär alltså att det är tomatillo, chili, paprika och koriander. Intressant. Tomatillo, för den som är nyfiken, det testade jag på Grönsakshallen Sorunda i en tidigare film. Ganska häftigt faktiskt. Som en grön tomat, fast inte en tomat. Klassisk inläggningsdoft. Bra skjuts i. Ja, bra krydda. Kanske att den är, skulle kunna vara lite mindre vätska in. Att den är lite grötigare, om ni förstår vad jag menar. Men kom igen, smarrig. Chunky salsa med jalapeno och vitlök. Och chunky salsa är kul därför att jag gillar när den inte är helt liksom purerad, utan att det är lite bitar. Och det är ju så de brukar vara idag. Ja, rejäl, fin, finstämd chilidoft. Men jämför med andra salsor så har den här, tänk att den har mer tomatpuré-smaken. Förstår ni? Mer koncentrerad tomatsmak. Det är ganska bra skjuts i den här. Jättebra skjuts. Nu ska vi laga lite käk. Först ut, klassiken guacamole. Här har vi en avokado som vi gröper ur. Mosa med en gaffel. Ta en lime, pressa den ordentligt. Man kan rulla den mot bordsskivan med handen så här. Därför att det är mycket lättare att få ur saften.
dela, pressa i lime. Jag brukar beräkna ungefär en avokado per person. En rejäl tuss koriander. Jag gillar mycket koriander. Lite finstrimlad chili. Lite salt. Och sen river man i lite färsk vitlök. Jag brukar alltid säga att man ska riva i vitlöken för att få med alla safter. Har du bara en vitlökspress? Ja, men kör med det då. Nu ser ju det här ganska stökigt ut. Vad gör man då innan servering? Jo, man tar fram en ny skål som man tycker är fin och som man precis har köpt. Och som man är lite stolt över att den är så här härligt gul och därmed passar så bra till den här. Som sagt, jag älskar koriander. Om man är så att man är mer modest, ja men ha i lite mindre då. Det här måste du ju våga smaka av själv. Och för att göra den här till liksom en fröjd för ögat har jag på lite chili ovanpå så här innan jag ställer fram det på bordet. Det här röda gör att hjärnan tycker att det ser lite trevligare ut och triggar igång den helt enkelt. All right, guacamole. Nummer 2, pico de gallo, tuppens näbb helt enkelt. Då tar man finhackad tomat. Ja, fin och fin, hyfsat fin. Silverlök, det går att hitta i vanliga matvarubutiker. Och det är som en mildare variant av gul lök. Väldigt trevlig och passar extremt bra just i det mexikanska köket så här. Chili, eftersmak. Visste ni förresten att det inte är kärnorna som är starka utan det är den här membranen som håller fast kärnorna inuti. Man säger alltid att det är kärnorna för att då, när man tar bort dem tar man bort membranen också. Det är så här, ja. Lime. Och så självklart en herrans massa koriander. Vänder vi runt det här. Vad gör vi nu då? Ni kan rutinen, eller hur? Ny skål. Kolla vad mycket fräschare det ser ut, va? Nummer 3, så här vansinnigt underskattad grej. Det här är svarta bönor som jag har sköljt av ordentligt i en sån här sil. Och så i silverlök. Och håll i hatten lime. Och en gnutta salt. Vad som händer här är att du har mushighet i de här bönorna. Och så har du krispigheten i löken. Och så blir det liksom en skarp krydda till de milda bönorna. Det är så förbannat gott. Vi borde äta mer svarta bönor. Ska du inte lägga upp det här också i en ny skål? Nej, det ska jag faktiskt inte. För att det här tycker jag ser helt schysst ut. Kolla, tre trevliga tillbehör. Och nu ska vi ta och sätta ihop själva tacon. Men vad är det som låter i bakgrunden? Jo, det är liksom den här tortillabrödet som jag har kört lite majsolja på ena sidan. Så den här sidan där det inte var någon olja, den som jag inte har stekt på, hamnar neråt så här. Och här har vi den stekta sidan. Lite olja i stekpannan, hög värme, skicka ner i brassa på. Den blir liksom lite krispig så här. Det var himla... Tusen tack du som hade den geniala idén. Hur bygger vi nu den här skapelsen? Jo, jag brukar börja med guacamole i botten. Ganska ordentligt. Kan ju till och med titta lite närmare. Sen en sked bönor. Pico de gallo. Lite av det här köttet som jag har faktiskt värmt på i en mugg så här. Tyckte jag var smidigt. Jag behövde ju inte använda hela paketet bara för att göra den här filmen. Det var ju dumt att liksom värma på en massa och sen så var jag tvungen att slänga det. Det var schysst. Alltså jag måste ändå säga. Det var bra smaker i köttet. Och sen tar jag lite av den här chunky salsan och har på. För att få lite mera hetta. Avsluta. Pressa över lite lime. Skräll va? Så. Och sen viker vi ihop den här. Och som vanligt har jag på lite för mycket grejer. Men nu ska vi kunna gå det här då. Så, ser ni att den har liksom... Åh, vad frasig den är! Okej, jag måste vinkla upp kameran. Här måste ni se. Det här ska faktiskt bli lite spännande att testa. Alltså just det här med brödet. Att steka det så här lite olja, det var ju genialt. Alltså det blir ju... Så här va. Så viker vi upp botten. Nu är det dags för smakprovet. Mm. Åh. Oh. De här så här enkla tillbehören att ha till, det gör så mycket för att det ska... Alltså det här är ju som en kakafoni utav olika smaker. Men de passar så bra med varandra ändå. Det jag kan tycka är lite synd, det är att man har liksom stigmatiserat den här tacon när det ändå är så här så himla bra mat. Det är bra kött, det är jättemycket grönsaker i den. Den är mättande utan att vara så här onyttig. Jag har liksom inte tillsatt massa fett och socker eller så onödiga kalorier i den. Men det har varit så här krispighet i brödet. Wow! Det var så himla gott. Om du som skrev den förra kommentaren om brödet ser det här. Kan inte du bara hojta till igen då? Och liksom, för jag måste
Vi måste få tacka dig på något sätt. Det här var ett av de bästa tipsen jag har varit med om. Där kom lite chili. Jag vaken. Vad har vi att säga avslutningsvis om det här? Köttet var ruskigt bra. Det var väldigt smakrikt. Och det var liksom verkligen saftigt. Det och chunky salsan, det var superhittarna. Jag vill göra mer grejer om taco, jag tycker det är sjukt kul. Men vi måste också kunna hitta mer såna här små grejer som man kan addera till fredagstacon. Har du några bra tips på just såna här tillbehörsgrejer som jag borde göra och visa recepten på? Skriv en kommentar, för då banne mig ska vi göra det. Och jag tyckte det här var kul, vill se mer om tacon, tryck jättegärna på like. Och om du inte redan prenumererar, så gör det.